Ja, men Daniel, du var iväg med landslaget här för ett par veckor sedan. Hur var det? Det var kul såklart. Jag tyckte det gick hyfsat ändå. Hyfsat bra för mig trots att ja, det kanske inte gick så bra för laget. Hur ser du på erfarenheten som sådan att börja säsongen med ett landslagsuppdrag med 20-landslaget? Ja, det är såklart bra. Man får lite is inför nu. Så att jag har varit ganska mycket på is nu inför när jag kommer till LHC också. Jag har varit på is mycket. Hur såg upplägget ut? Ni var och spelade en typ av turnering i USA. Men hur såg upplägget ut för? Ja, det var ju egentligen bara träningsmatcher. Så vi mötte Finland först och sen USA 5 gånger som var uppdelat i 2 lag. Så det såg så ut. Hur var det då att åka över dit, vara där under en veckas tid och verkligen nöta matcher så många på kort tid? Ja, det var kul, men såklart man blev lite sliten efter ett tag. Så det var bra erfarenhet och lira lite på liten rink också. Så ja, det var kul. Du fick ju också äran att vara lagkapten i en av matcherna. Hur var det att få det beskedet? Ja, det är såklart kul att få den. Det förtroendet att vara lagkapten, så att, ja, det var bara kul. Känner man alltså, var det en extra anspänning med tanke på att man hade set på bröstet, eller var det bara att gå ut och lira som vanligt? Nej, jag försökte bara gå ut och lira som vanligt och ta stort ansvar på isen, så tror jag att det löser sig. Tillbaka här i Linköping nu då, hur är det att vara hemma igen? Ja, det ska bli kul att köra igång igen, så att, ja, det är bara kul att träffa laget och det känns som en bra grupp. Så. 2 träningar avklarade så här långt. Hur tycker du att det känns för egen del? Ja, för min del tycker jag att det känns ganska bra. Jag har varit mycket på is så att jag har kommit i grejerna. Vilka delar är det du tycker känns bra? Eller är det att allting klickar så här långt? Ja, jag tycker alltså det mesta har klickat. Men jag känner mig också starkare och så från förra säsongen. Så att det känns skönt. Är det just den biten som du känner att du har utvecklat för att kunna ta nästa steg, just att bli starkare och bli lite mer vuxen i kroppen? Ja, exakt. Det är det jag behöver utveckla framöver också, men jag tycker att jag har tagit ett steg från förra säsongen också.